Positionering har länge spelat en betydande roll i skogsbruket för utveckling av samarbeten, metoder och för förbättrad produktivitet. Men GPS, som är den traditionella metoden för positionering i skogen, är inte helt exakt. GPS har en felmarginal på 10 meter. Det är alltså en ungefärlig position. Med den nya tekniken är det möjligt att få fram en position med bara någon centimeters felmarginal. Det är alltså först nu vi kan börja prata om precision. Och det är ett stort kliv framåt för det smarta skogsbruket. Rent tekniskt betyder det att vi har två antenner. En som tar emot satellitsignaler. Och en antenn som bestämmer riktningen på maskinen. Tillsammans skickar de signalen ner till GNU-enheten som i sin tur processar data och skickar vidare till maskindatorn. Uppe i skyn cirkulerar satelliter inom GNSS-systemet. Här på land finns det referensstationer som bidrar till att korrigera signalerna från satelliterna för en ännu bättre precision. Men nog om tekniken bakom, det vi är intresserade av, det är hur vi kan hjälpa dig som arbetar med skog. För den här tekniken med precis positionering öppnar upp stora möjligheter för framtiden och är en ny era i skogsbruket. Men redan idag kan du ta del av spännande funktioner. Jag tänkte visa några av dem för dig och hur de kan hjälpa dig i ditt arbete. Från och med nu kan du sätta exakta gränser. Du kan sätta upp ett digitalt staket helt enkelt. Det kan du göra för att markera avverkningsområdet. Du kan också använda det för att markera skyddsområden som du inte ska köra in. Det går också bra att sätta alarm som talar om för dig när du kommer för nära. Det här öppnar upp för ett nytt effektivare arbetssätt. Idag arbetar de flesta skogsägare med att snitsla träd ute i skogen. Med den nya tekniken är det möjligt att markera gränser eller områden digitalt baserat på förhandsdata. Vi har även utvecklat en visualisering av maskinens position, inklusive krav och kravspets. Det innebär att du som förare enkelt och exakt kan se vart du är i förhållande till andra positioner på objektet. Att visa trädets fällposition är i sig ingen nyhet. Men med den nya tekniken kan vi nu också visa stockarnas exakta position. Och det i sig är väldigt fördelaktigt när du arbetar i mörker eller när det finns snö på marken. Den sista nyheten är att vi förbättrat och förenklat hur du arbetar med naturvård. Med stamkodsvisualisering får du hjälp med att fatta smarta beslut. Samtidigt som du kan redovisa att jobbet är rätt utfört utifrån skogsägarens instruktioner. Du kan markera ett skadeangripet träd, men du kan också få förslag på när det är dags att lämna en högstubbe eller ett framtidsträd. Gemensamt för alla de nya funktionerna är att de med hjälp av det nya tekniksprånget bidrar till en enklare och smartare arbetsdag. Men inte nog med det. Den nya tekniken kommer också ge oss en massa nya innovationer och fördelar för framtiden.